Mina kära bröder och systrar, som jag sa i början, de 3 påskdagarna är bland de heligaste dagar vi har som kristna. Och därför har vi mycket att fira. Olika dimensioner av mysteriet. Och Kristus är i centrum av allt detta. Idag har vi många saker man kan reflektera på. Om man tar bara den första läsningen så kan man gå djupt i förbundet som Gud hade med folket genom Mose. Men detta förbund kom till uppfyllelsen i Jesus Kristus. Och det är det vi firar. Så att den första läsningen kopplas direkt med den andra läsningen. Det helige Paulus, han var ju första som skrev om den heliga eukaristin. När han skrev till detta folk, korintierna, de hade problem. Många problem hade de. Däribland tungomål, hur man skulle använda tungomål, hur man skulle förstå kyrkan. Också deras moraliska liv. Problemet med familjeliv. Problemet med olika grupper inom kyrkan. Och idag, i kapitel 11 av hans första brev till korintierna, helige Paulus beskriver för dem. För de missfattade vad han menade med att fira heliga eukaristin. De trodde att det var bara en fest. Man skulle komma med sin mat. Jag tror på svenska det heter knytkalas. Och de trodde det var knytkalas. Man kommer med sin mat. De rika kom med rika mat och rika stark vin. Och de fattiga kom med vad de hade eller ingenting. Så de rika åt och ofta blev berusade medan festen pågick. Det finns en typ fest som heter agapefest. Där folk äter olika typer av mat och dricker och delar med varandra. Men Paulus skrev till dem och säger att det är inte agapefest som vi firar. Vad vi firar är mycket djupt. Det är djupare än någonsin. Och han betonade att det var en tradition. Vad jag har mottagit, det ger jag vidare till er. Tradition. Det var någonting jag har mottagit från Herren. Och jag ger vidare. Helige Paulus, precis som andra apostlar, förstod att den heliga eukaristins firande var kyrkans hjärta. Det var det som helige Johannes Paulus den andre skrev i detaljerad form. Som också finns redan i andra Vatikankansliets dokument. Som är uppdatering av det som finns redan i kyrkans både liturgiska och sakramentala teologi. Att det är eukaristin som skapar kyrkan. Vad betyder detta? Jesus Kristus samlade apostlarna. Men det var när han instiftade den heliga eukaristin. Han gjorde dem till det nya testamentets präster. Det var ju när han sa, ta och ät. Detta är min kropp. Ta och drick, detta är mitt blodskalk. Så ofta ni gör det till min åminnelse. Vem ska göra det? Apostlarna. Är det så att man kan samlas och köpa kalk och börja göra vad han vill, eller ändra bönen, eller ändra meningen? Nej, absolut inte. Det var det Paulus
peccadepo. Ovona de Corinthiana, ni forin telieka med detta. Detta är kristen firandet. Och därför, med detta, firas prästernas dag. För varför finns en präst? Många anledningar. Men grunden av varför en man är präst är att han kan fira den heliga eukaristin. Det är så klart att bara han kan höra bikt också. Dessa två. Men det första är att han ska fira den heliga eukaristin. Och när prästen firar mässan säger han, ber att mitt och ert offer blir välbehagligt inför Gud Fader allsmäktig. Det är prästens, men det är också hela kyrkans offer. Ber att mitt och ert offer. För vad Jesus gjorde vid den sista måltiden är två. Och det påminner mig om vad jag brukar säga, att vi i kyrkan deltar i det eukaristiska firandet och vi tar emot Kristi kropp och blod. Och sedan efterrätt, vi blir vad vi äter. Vi blir kyrkans folk, vi blir Kristi kropp och vi blir eukaristiska folk. Vad betyder att någon är eukaristiska folk? Det betyder att vi går ut och vi gör som Jesus. Vi tvättar varandras fötter. Han har sagt till lärjungarna idag, ni kallar mig Herre och Mästare, och det med rätta, för det är jag. Om jag som är er Herre och Mästare kan tvätta er fötter, så betyder det att ni ska göra som jag, att ni ska tvätta varandras fötter. Fotvagnen var så viktigt att aposteln Johannes skrev inte om just eukaristiska instiftandet som Matteus, Markus och Lukas. Istället koncentrerade han om fotvagningen. Att de som firar heliga eukaristin måste också vara eukaristiska folk. Hur kan vi veta? Därför att de tvättar varandras fötter. Med andra ord, som vi läser i samma Johannes evangeliet kapitel 13, om vi läser vers 34, så säger Jesus, jag har gett er ett nytt förbund, att ni älskar varandra så som jag har älskat er. Med andra ord, att ni är eukaristiska folk som älskar varandra. Och när vi läser detta så kan vi förstå att det var kyrkans sätt att existera, att leva. Så mycket älskade kyrkans medlemmar varandra att Tertullian talade om det och skrev om det. När han sa, se hur mycket att folket utanför kyrkan sa det så här. Se hur mycket de älskar varandra. Och se hur mycket de är beredda att dö för varandra. Att tvätta varandras fötter är inte bara den fysiska händelsen eller gärningen. Det betyder att vi hjälper varandra. Att vi lyssnar till varandra. Att vi bryr oss om varandra. Att vi har kontakt med varandra. Ni vet inte hur glad jag är när jag läser på WhatsApp-gruppen, när folk skriver, är det någon som vill åka med oss till Luleå, till exempel, eller till kyrkan, skriv bara, vi kommer att hämta er. Ni kan inte förstå hur glad jag blir. Varför? Ingen skulle känna sig övergiven, ensam, glömd. Jag ger er ett nytt bud, att ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er ska ni också
älska varandra. Och det är därför, eftersom vi är eukaristiska folk, kyrkan lär oss att heliga eukaristin är källan, men det är också målet av allt som vi gör i kyrkan. Det är ett kulmen av kyrkans tro och liv. Vi får styrkan, vi får nåden att älska varandra som eukaristiska folk genom att delta allt aktivt i den heliga eukaristins firande och att delta i kommunionen. För det är inte komplett att man kommer bara till mässa och sätter sig och efter mässan går han hem och han inte deltar i kommunionen. Om du inte gör så, fråga dig själv, vad kan jag välja framför Jesus Kristus? Prästen kommer och han delar ut kommunion. Folket står och han säger till varenda människa, Kristi kropp och blod. Och du sitter i din plats varje gång du kommer till mässa. Fråga dig själv, vad är det som förhindrar mig? Vad är det som kan förhindra mig att komma Jesus till mötes? Att få ta emot Kristi kropp och blod. Att delta källan till vad gör mig till en lem bland eukaristiska folket. Idag under denna heliga mässa ska prästen tvätta 12 männens fötter. Det är inte bara tom ceremoni. Det är ett tecken att vår församling kan räknas som det kommunitetet som Tertullian skrev om. Om folk inte kan säga om oss, se hur mycket de älskar varandra. Det betyder att vi saknar någonting viktigt. Det som gör oss till kristna. Det som gör oss till eukaristiska folk.